Du kollar på Aftonbladets stora partiledardebatt. Det är de unga som har valt kvällens ämnen. Och vi har kommit fram till det tredje ämnet. Det handlar om miljö. Och vi börjar med ja och nej frågor. Ja, det gör vi. Och nu vet ni vad som gäller. Det är grönt kort som betyder ja och rött kort som betyder nej. Och vi sätter igång på en gång helt enkelt. Första frågan. Ska vi stänga Bromma flygplats? Två ja. Tack för det. Andra frågan. Bör en köttfri dag i veckan införas på alla skolor? Tack för det. Tredje och sista frågan. FN driver att vi i väst ska äta insekter för att undvika en större belastning på jordens resurser. Frågan är nu, är du beredd att äta gräshoppor och larver för miljöns skull? Jag har provat. Gustav Fridolin, är det larver eller gräshoppor mest? Nej, men jag gör nog lite vad som helst för att se till att man faktiskt kan lämna över en jord i ett bra skick. Den här sommaren har vi ju sett hur klimatkatastroferna faktiskt också sköljer över vårt land. Och minns ni Nuon allihopa? Den här staten Sveriges sämsta investering sedan regalskeppet Vasa. 30 skattemiljarder slösades bort. Ett stort svek mot alla skattebetalare, men ett ännu större svek mot våra barn. För det var en del av det här. Att Vattenfall, vårt största bolag, används för att bryta kol istället för att bygga förnybart. Tack för Gustav. Vi ska fortsätta debattera miljö nu. Så. Tack så länge. Men jag fattar, du har din kolbit där, så jag förstår att du kommer få använda den. För knappt två veckor sedan så var det faktiskt så att det är bättre att de ligger så här än att de bränns. Ja, jag är helt säker på att du kommer förklara ännu mer om den här kolbiten alldeles strax. För knappt två veckor sedan så var det så att vi, den så kallade overshoot dayn inträffade. Det betyder helt enkelt att vi lever på ekologisk kredit just nu. Frågan är, vad ska vi göra åt det? Gustav Fridolin, på Miljöpartiets kongress i våras så bestämde ni att ni vill utveckla ett hållbart ekonomiskt system som inte bygger på tillväxt. Varför då? Därför att vi behöver tillväxt av solceller snarare än av kolgruvor. Och det handlar ju om hur vi styr vårt största gemensamma egendom, Vattenfall. Alltså samtidigt som människor lämnade sina hem i Halland för att vattenmängderna öste in över vårt land, så gick människor i Tyskland, man och huset för att protestera mot att Vattenfall, ett helstatligt ägt bolag som regeringen själv beslutar över, vill öppna nya kolgruvor. Ska verkligen Sverige öppna nya kolgruvor när vi ser hur klimatförändringar slår in den över världen? Den frågan skickar vi till Annie Lööf. Nej, det ska vi inte. Gustav Fridolin slår ju sig själv knut här runt den stämmobeslut som Miljöpartiet har fattat. De vill alltså ha ett samhälle som inte bygger på tillväxt. Det är ganska tydligt. Det betyder inga jobb, inga företag, inga fler nya vindkraftverk, inga nya elbilar, inga solceller. Utan klä sig i säck och aska och tro att klimatsläppen sjunker. I Sverige har vi faktiskt lyckats förena en växande BNP, fler jobb, fler företag med att samtidigt sänka utsläppen och få fram mer förnybar energi. Och det är det jag tror är viktigt, att kombinera just jobb och innovationer med miljö och klimat. Det är då vi får en bättre miljö när vi får mer förnybart. Det var ett stort misstag de rödgröna partierna gjorde i början på 2000-talet när man lät Vattenfall köpa de tyska kraftverken som gör att Sverige nu äger de där kolgruvorna. Stort misstag, och det var Miljöpartiet och Socialdemokraterna som gjorde det. Men alltså jag tycker från vår sida så vi så småningom sälja de här utländska krafttillgångarna. Men jag ska säga det, varför öppnas det kolkraftverk i Tyskland? Jo, det beror på att Tyskland har bestämt sig för att lägga ner kärnkraften. Det är orsaken. Problemet är att ni vill göra samma sak i Sverige. Och tyskarna, de har bara 20% beroende från kärnkraften. Sverige har 40%. Och när ni säger att ni ska lägga ner kärnkraften i Sverige så blir effekten densamma. Vi kommer att få förlita oss på fossila bränslen. Dock möjligen inte kol, för det har vi inte, utan det blir som för tyskarna. Det blir import av rysk gas vi står inför. Det är det största enskilda miljöpolitiska beslut som Sverige står inför de närmsta 10 åren. Det är om vi ska liksom lägga ner kärnkraften eller tillåta fortsatt kärnkraft. Och lägger vi ner kärnkraften, då blir det mer fossila bränslen, mer koldioxidutsläpp, mer rysk gas. Där vill jag släppa in Stefan Löfven. 2022 ska Tyskland stänga sina kärnkraftverk. Miljöpartiet vill stänga minst 2 kärnkraftsreaktorer redan nästa mandatperiod. Vad vill du?
Ja, vi har inget sånt beslut att vi vill stänga den kärnkraftverk. Vi ska ha den blocköverskridande energiöverenskommelsen som jag pratar om. Men det är rätt så symptomatiskt att Björklund så fort vi diskuterar miljö. Det finns en fråga som intresserar dig, det är kärnkraft. Nu är det så att Sverige håller på och missar 14 av 16 miljömål som riksdagen har beslutat. Vi missar 14 av 16, vi klarar 2. Detta är ett bedrövligt resultat och det är ni faktiskt ansvariga för. Här gäller det att se till att både ha en strategi, målsättning och strategi för vad vi ska åstadkomma. Sätta upp tuffa mål där borta vid 2050. Då ska vi ha minskat CO2-utsläppen med 90%. Och så får vi ha delmål 40 och 30. Vi ska ha för transportsektorn, för bostadssektorn, för produktionen. Men det ska varvas med konkreta åtgärder. Vi presenterade en sån förra veckan. Och det är på järnvägen. Vi måste få över mer transporter till järnvägen. Om någon tar idag flyget istället för tåget till Göteborg så släpper man ut 50 gånger så mycket CO2. Då är det väl rimligt att vi har järnvägar som fungerar. Vi ska prata mer om tågen alldeles strax, Stefan Löfven. Men jag vill släppa in Göran Hägglund där. Det finns ju några områden som RUT och ROT, arbetstidsfrågan, förbifart Stockholm, försvaret, där det går tydliga skiljelinjer mellan de här partierna här borta. Hur får du upp RUT med och kärnkraften miljöerna? Är en annan fråga. Men kan vi inte ge klara besked nu hur det ska vara? Alltså det är ju, Stefan Löfven har nu suttit i några utfrågningar och säger att ja, men Socialdemokraterna, vi vill inte göra det som Vänsterpartiet och Miljöpartiet vill göra, utan det är det här vi ska göra. Men ge klara besked, snälla. Jag tror svenska folket är intresserade av tydliga besked. Alltså det är ju inte så att en regering, att partierna kan rösta lite olika, utan det är kollektivt beslutsfattande. Ni ska tillsammans lämna ett besked. Jag vet att det är otroligt jobbigt, men är det inte bättre att lämna beskedet nu? Ryck undan plåstret, ge besked. Varsågod, Gustav Fridolin. Göran Hägglund fick chansen att prata om miljön och pratade om allting annat. Så låt mig då lämna ett tydligt besked. Ju större Miljöpartiet blir, ju mer miljöpolitik får vi i Sverige. Och det blir väldigt tydligt i den här, det blir väldigt tydligt i den här debatten. Och vad var svaret på frågan? Ja, ju större Miljöpartiet blir, ju mer kommer vi lyckas få igenom och i förhandlingarna med Stefan Löfven. Vad är gemensamma besked? Om ni vinner, hur blir det då? Det gemensamma beskedet är att ju större vi blir, ju mer politik har vi möjlighet att få igenom. Ja, Stefan Löfven, varsågod. Vi har ju ett aktuellt fall på bordet nu som ni sitter och behandlar, som ni träter om. Ha? Är ni överens om den här forskningsreaktorn? Det ligger hos vetenskapsrådet. Ja, ja, pekar inte nu på alla andra. Björklund och Annie Lööf, är ni överens eller inte? Det ligger inte just på bordet. Den fråga som ni får, den måste en ny regering ta ställning till. Vi har ett enligt besked. Vi släpper fram ny kärnkraft. Vad är ert besked? Vad är svaret på frågan? Jag ska ta det en gång till. Ni har en energiöverenskommelse som täcks av en minoritet av Sveriges riksdag. Jag tycker att en energiöverenskommelse, den ska vara långsiktig. Den ska både företagen och hushållen veta att den här håller, även om det svänger majoritet i riksdagen. Vi ska ha säker tillgång till energi. Det ska vara konkurrenskraftiga priser. Det ska vara så CO2-snålt som någonsin är möjligt. Sen behöver vi ha ett antal faktorer till på plats. Ja. Men om vi ska komma dit, mina vänner, då måste ni vara mogna att sätta ner och diskutera hur vi gör det. För att ni har en minoritetsöverenskommelse och den är ingen trygghet, varken för hushåll eller för företag. Men Stefan Löfven säger så här att 80-85% av ledamöterna i riksdagen är överens om att vi ska kunna förnya kärnkraften. Men ditt problem är ju att du vill samarbeta just med de 15% som inte vill detta. Vad är beskedet, Stefan Löfven? Ja, du har precis fått det. Om du vågar sätta dig ner vid förhandlingsbordet så ska vi snacka om det. Men vore det inte bra om du kunde berätta vad ni vill? Jag säger, nu vill jag få in Jonas Sjöstedt här. Sen går ordet till Annie Lööf kort. Varsågod, Jonas Sjöstedt. Jag vill nyansera den här debatten lite grann. Det går inte. Det är ju så att ni står här och rycker på axlarna och säger att ja, men Vattenfall, de råkar öppna lite gruvor och råkar köpa lite värdelös gaskraft. Jag vill bara göra en obehaglig, oartig påminnelse. Ni är regering. Ni har ansvar. Det är er uppgift att styra upp Vattenfall, och Vattenfall ensamt släpper ut mer växthusgaser än hela landet Sverige, och ni har låtit det ske. Ni har gjort någonting annat också som ingen som bryr sig om klimatfrågan på allvar någonsin skulle kunna göra. Ni har sålt överskottet på
på våra utsläppsrätter. Det svenska folket med mycket möda har sparat in för att sköta miljön till en amerikansk storbank. Så agerar man med girighet går före omtanken om miljön. Annie Lööf, varsågod. Låt mig bemöta Jonas Sjöstedt. För det första, de här utsläppsrätterna står för ungefär 1 promille. Det var enligt gällande regelverk då. Den svenska regeringen har varit pådrivande att förändra detta. Det är inte tillåtet att göra så längre enligt internationella spelregler. Det tycker vi är bra. För det andra, alliansregeringen förändrade ägardirektivet till Vattenfall. Vattenfall ska nu vara ledande i den hållbara omställningen och den hållbara energiproduktionen. Det ändrade vi för något år sedan. En ny ledning är snart på plats och vi förutsätter att de följer de ägardirektiv som finns. Och för det tredje, det finns väldigt mycket mer kvar att göra. Både för klimatet, för det förnybara och för en giftfri vardag. Men vi har nått en del steg på vägen. Vi har nått vårt förnybarhetsmål 7 år i förtid. Vi har 20-dubblat miljöbilarna, 3-dubblat biobränslena i tanken. Men fortfarande återstår det väldigt mycket. Och vi 4 har idag presenterat Alliansens valmanifest för nästkommande år. Där pekar vi ut att Sverige ska fortsätta vara världsledande på förnybar energi, på klimatet och på miljön. Det är vi överens om, men frågan är vad ni tycker på andra sidan. Frågan är, Fredrik Reinfeldt, jag försökte boka en biljett till Göteborg. Bokmässan, det är det som får stockholmare att åka till Göteborg. Jag skulle boka en med SJ, kostar 1700 spänn. Skulle boka med ett flyg, kostar 1000 kronor. Jag har inte gjort av pengar, jag tog såklart flyget. Varför är det så dyrt att åka miljövänligt? Jag vill understryka att det som har hänt är att flygpriserna har sjunkit väldigt mycket till följd av konkurrens. Jag tycker kanske att det är bra att leva i en tid när mer vanligt folk har råd att flyga, så var det inte förr. Och det kan göra att människor kommer ut i världen. Låt oss koncentrera på det som är problemet. Det är ju inte att man kan flyga, utan det är utsläppen som är problemet. Jag tror att de som följer det här vill ha svar på hur minskar vi vår klimatpåverkan. Och det är precis som Annie har beskrivit. Vi har under alliansregeringens år vid makten haft en ekonomi som har vuxit med nära 10%. Och samtidigt så har våra utsläpp minskat med 15%. Den kolbit som Gustav Fridolin bär med sig i hela valrörelsen, den är ju mer frekvent i Kina än i Sverige. Och det är ett globalt problem. Om vi ska lösa detta, jag har suttit med kinesiska förhandlare, jag vet hur de förhandlar, de går inte med på någonting. De har 68% kolanvändning i sin energiproduktion och de släpper ut nästan 50 000 miljoner ton CO2. Sverige släpper bara ut 55. Vill ni lösa problemet, kära väljare, rösta då på en som också har förmåga att internationellt få på plats att andra länder gör det vi redan gör, ställer om. Tack för det, Fredrik Reinfeldt, för att sätta punkt för den här delen av debatten.